I detta utbildningsprogram ska vi gå igenom bromssystemet på Volvos personbilar. Del 1 tar upp funktion och del 2 några kontroller och justeringar. Men det här är väl inte det vanligaste sättet att stanna en Volvo? Nej. Nej, den här bilden är tagen vid ett krockprov med 80 km hastighet. Som du nog förstår så har en bil i rörelse en mycket stor energi, så kallad rörelseenergi. Och det är rörelseenergin som bromsarna i normala fall ska fånga upp när vi vill ha stopp på bilen. I varje situation måste vi kunna lita på bromsarna. De måste vara säkra. Och vad är det nu som gör Volvos bromsar säkra? Som du vet så har Volvo numera skivbromsar runt om. Till vänster på bilden syns principen för en skivbroms och till höger för en trumbroms. Men varför har man övergett trumbromsen? Jo, ur både service- och säkerhetssynpunkt har skivbromsen vissa fördelar jämfört med trumbromsen. Det är lättare att kontrollera slitage och viss renovering är också lättare att göra på en skivbroms än på en trumbroms. Dessutom är skivbromsen självjusterande och leder bort värme bättre än trumbromsen. Att bromsarna är säkra innebär också att bilen ska kunna bromsas även om det går hål på en bromsledning. Om alla hjulens bromsar är anslutna till en och samma hydrauliska krets så riskerar man att förlora all bromsverkan om systemet skadas. För att undvika denna risk delar man upp bromssystemet i två separata kretsar. Skadas en fungerar fortfarande den andra. Varje krets går alltså till tre hjul, de båda fram och ett bak. Just det. Säkra bromsar innebär vidare att de inte ska orsaka sladd om man trycker hårt på pedalen. Vid bromsning ökar belastningen på framhjulen samtidigt som den minskar på bakhjulen. Stor bromskraft på ett hjul med liten belastning leder gärna till att hjulet låser sig. Och då låser sig alltså bakhjulen först vid kraftig bromsning? Ja, men här kommer de så kallade bromsventilerna in i bilden. I vardera bromskretsen finns en sådan ventil. De har till uppgift att avväga fördelningen av bromseffekt mellan framhjul och bakhjul på lämpligt sätt. Och då förhindrar de att bakhjulen låser sig före framhjulen? Det stämmer det. En annan sak som har med säkerhet att göra, men också med komfort, är bromsservon. Den ger full bromsverkan även med måttligt pedaltryck. Den förstärker alltså pedalkraften, men hur går det till? Ja, hur denna och övriga komponenter i bromssystemet fungerar, det kommer vi närmare in på snart. Vi ska börja med att se på hjulbromsarna. Och det här är väl en framhjulsbroms? Ja, det syns bäst på bromsoket, nummer 1, som är betydligt större på en framhjulsbroms än på en bakhjulsbroms. Vardera halvan av bromsoket har två cylindrar med kolvar. Och två är bromsskivan? Ja, och den är fästad på hjulnavet och roterar med det. Här syns de olika detaljerna i ett främre bromsok. Jag ska inte här räkna upp alla namnen på delarna i bromsoket. Det är säkert bättre att du själv går igenom dem i den takt som passar dig. I ditt kommentarhäfte på sidan 6 finns en liknande bild som du har framför dig. Där finns också namnen på de olika delarna.
slå upp den sidan. Det var alltså sidan 6. Ja, och jag ville bara nämna en viktig detalj, och det är tätningsringen som har nummer 1 i boken. Den har till uppgift dels att hindra bromsvätska från att tränga ut, dels att återföra kolven till viloläge efter bromsning. Tätningsringen har också en viktig uppgift för självjusteringen. Lär dig nu vilka delar en framhjulsbroms består av. Peka också ut delarna på bilden framför dig. Då stänger jag väl av bandspelaren så länge. Och när du är klar fortsätter vi här. Det här är en bakhjulsbroms, eller hur? Ja, i vardera halvan av bromsoket finns en cylinder med kolv. Vi gör på samma sätt nu som när du lärde dig framhjulsbromsen. Slå upp sidan 7 i ditt kommentarhäfte. Lär dig bakhjulsbromsens olika delar och peka ut dem på bilden framför dig. Stäng av bandspelaren och så fortsätter vi när du är klar. Ja, som jag nämnt tidigare så är våra personbilar utrustade med tvåkretsbromssystem. Och var deras kretsen går till 2 framhjul och till 1 bakhjul. Ja, och du talar om kretsar, och det är alltså hydrauliska kretsar det gäller. I kretsarna eller bromsledningarna finns en vätska, så kallad bromsvätska. Det röda på bilden kallar vi primärkretsen och det blå sekundärkretsen. Primärkretsen går då till framhjulen och till höger hjul. Ja. Och sekundärkretsen till framhjulen och till vänster bakhjul. Ja, just det. I bromssystemet använder vi oss alltså av hydraulisk överföring av rörelser och krafter. Och vi ska med hjälp av ett par enkla bilder se hur det här fungerar. Det bruna på bilden är kolvar och det röda är en vätska. När vi pressar på kolven längst till vänster med en viss kraft, till exempel 200 newton, kan vi få ut samma kraft, alltså 200 newton, vid var och en av de 4 kolvarna till höger. Förutsättningen för att vi ska få ut samma kraft i de 4 högra kolvarna som vi pressar på den vänstra, det är att alla kolvarna har lika stora ytor. Nu låter vi istället den vänstra kolven ha hälften så stor kolvyta som de högra kolvarna. Om vi nu tillför en kraft av bara 100 newton till den vänstra kolven, så kan vi ändå få ut samma kraft som tidigare, alltså 200 newton i var och en av de 4 högra kolvarna. Ja, just det. Trycket per ytenhet är nämligen detsamma i hela systemet. Och om de 4 högra kolvarnas ytor är dubbelt så stora som den vänstra, så blir också det totala trycket på dessa dubbelt så stort. Och detta att vi kan få ut större kraft än vad vi tillför, det utnyttjar vi i bromssystemet. Nu fortsätter vi med komponenterna i bromssystemet. Vi ska tala om huvudcylindern 1, om varningsventilen 2, om bromsventilerna 3 och om bromsservon 4. Huvudcylindern 1 fördelar bromsvätska ut till de bägge kretsarna. Varningsventilen 2 har till uppgift att via en lampa på instrumentbrädan varna föraren när en viss tryckskillnad uppstår mellan de bägge kretsarna. Bromsventilerna 3 och bromsservon 4 har jag talat om tidigare. Ja, bromsventilerna har till uppgift att reducera trycket till bakhjulsbromsarna för att minska risken för sladd vid kraftiga inbromsningar.
Och bromsservon 4 förstärker pedalkraften. Ja, just det, det är riktigt. Detta är huvudcylindern vid pilen. Med oljebehållare och höger syns servocylindern. Och så här ser huvudcylindern ut i genomskärning. Inne i cylindern kan du se två kolvar. Primärkolven till höger, nummer 1. Och sekundärkolven till vänster, nummer 2. Så finns det två fjädrar och 4 kolvpackningar. Det här är huvudcylindern något förenklad. Låt oss se hur den fungerar. 1 är primärkolven och 2 är sekundärkolven om jag inte minns fel. Nej, du minns rätt, det är riktigt. Och här är kolvarna i sina vilolägen. De hålls tillbaka av fjädrarna. Det ljusröda är vätska för primärkretsen och det ljusblå är vätska för sekundärkretsen. Och nu finns det väl inget tryck i systemet? Nej, inte här. Men här ansätts bromsarna och det mörkröda och mörkblå till vänster om kolvarna ska visa att det nu finns normalt tryck i systemet. Vid bromsansättning trycks primärkolven, den högra alltså, åt vänster. Förbindelsen med behållaren stängs och trycket framför kolven stiger. Därvid kommer sekundärkolven också att förskjutas åt vänster och trycket i sekundärkretsen stiger. Men vad händer nu om det uppstår en läcka i någon krets? Här är det tydligen sekundärkretsen, den blå, som har fått en läcka. Ja, men hur ser du det? Jo, om sekundärkretsen har en läcka så bildas inget mottryck framför sekundärkolven. Kolven förskjuts åt vänster ända tills den stoppas av cylindergaveln. Ja, och därefter stiger trycket mellan kolvarna och bromsarna i primärkretsen ansätts. Vid läckage i primärkretsen, den röda, förskjuts vid bromsning primärkolven, det är alltså den högra kolven, tills den får kontakt med sekundärkolven. Därefter trycks båda kolvarna inåt. Trycket stiger framför sekundärkolven och bromsarna i sekundärkretsen ansätts. Ja, nu ska vi tala om varningsventilen. Det var den som hade till uppgift att via en kontrolllampa på instrumentbrädan varna föraren när det uppstått en viss tryckskillnad mellan kretsarna. Ja, mitt på ventilen syns en kontakt. Från kontakten går en elledning till kontrolllampan. Här är en förenklad bild på varningsventilen. Till vänster är den ansluten till sekundärkretsen. Ja, och en av de 3 anslutningarna kommer från huvudcylindern. En går till framhjulsbromsarna och en till vänster bakhjulsbroms. Och till höger är primärkretsen ansluten. Och det som är markerat med grön färg är en styrpinne. Och det bruna är 2 kolvar. I normala fall är trycket i de bägge kretsarna i stort sett lika. Från vänster trycker sekundärkretsen på kolvarna och från höger trycker primärkretsen med samma kraft. Och här är ventilen i varningsläge. Trycket i sekundärkretsen är här tydligen högre än i primärkretsen och det gör att kolven skjuts åt höger.
Ja, och det kan till exempel ha uppstått en läcka i primärkretsen. Och genom att styrpinnen nu kan tryckas ned så sluts en strömkrets och en kontrolllampa tänds. Det är riktigt. Och om du slår upp sidan 12 i kommentarhäftet så hittar du där detaljerade bilder på både huvudcylindern och varningsventilen. Slå upp den sidan, alltså sidan 12, och lär dig hur huvudcylindern och varningsventilen är uppbyggda. Stäng av bandspelaren och projektorn. Så har vi hunnit till bromsservon. Hur fungerar nu bromsservon? Vi tänker oss att cylindern till höger är servocylindern. I den finns en kolv. Servocylindern förbinds med motorns insugningsrör. Och genom det vakuum, eller rättare sagt undertryck, som finns i insugningsröret kommer luften i servocylindern då att sugas ut. Just det, och vi får ett undertryck i servocylindern till vänster om kolven. Till höger om kolven har vi atmosfärstryck. Och då kommer det högre trycket till höger om kolven att pressa denna åt vänster. Ja, och på så sätt får vi en förstärkning av pedalkraften. Nu kan förstås en servocylinder i praktiken inte vara så enkel som vi har ritat den här. När den går och bromsen inte är satt så finns det undertryck på bägge sidor om kolven. När vi trycker på bromspedalen så släpps luft in till höger om kolven och då hjälper servocylindern till att bromsa bilen. Inne i cylindern måste alltså finnas en ventil som styr detta. Det finns också en backventil. Den är markerad vid cylindens vakuumintag. Den förhindrar att luft strömmar tillbaka till servocylindern. Eftersom du inte får göra några ingrepp i servocylindern ska vi inte närmare gå in på dess funktion. Om du ändå är intresserad av att veta mera om hur den fungerar så finns det en utförlig beskrivning i verkstadshandboken. Så här ser bromsventilerna ut. Det är alltså de som har till uppgift att reducera det hydrauliska trycket till bakhjulsbromsarna så att de inte låser sig vid kraftiga inbromsningar. Ja, och när ingående trycket överstiger det så kallade bryttrycket, vilket är olika för olika bilmodeller, så sker en reducering av trycket i ventilerna. Ju kraftigare pedaltryck, desto större reducering och därmed större skillnad mellan hydrauliska trycket till framhjuls- och bakhjulsbroms. Och så ska vi till sist nämna något om parkeringsbromsen. Den är helt mekanisk. Manöverspakens rörelser överförs via vajrar till trumbromsar på bakhjulen. Bromsbanden hålls tryckta mot ankarbulten, ned till, och mot justeranordningen upp till, av två fjädrar. Genom en hävarm och ett stag trycks bromsbackarna utåt mot trumman när bromsen ansätts. Ett är hävarmen och två är staget, tre är justeranordningen. Och här är hela parkeringsbromssystemets uppbyggnad. Ja, du hittar samma bild i kommentarhäftet på sidan 15. Slå upp den sidan och gå igenom bromsens uppbyggnad. Stäng av bandspelaren. Vi fortsätter här när du är klar. Ja, det hoppas jag att du kan en hel del om bromssystemet på Volvos personbilar. Ja, du kanske till och med vill visa upp vad du lärt dig. Vi kan väl göra ett försök.
Du ska få börja med att peka ut några av komponenterna i bromssystemet på bilden som du har framför dig. Var finns till exempel bromsvätskebehållaren? Var finns huvudcylindern? Var finns varningsventilen? Var finns bromsventilerna? Peka på servocylindern. Peka på primärkretsen. Peka på sekundärkretsen. Peka på vakuumledningen. Ja, det där gick väl bra. Fortsätt nu att besvara frågorna som finns i ditt kommentarhäfte på sidorna 17 och 18. Om du är osäker på något svar, går du tillbaka till kommentarhäftet och repetera. När du har besvarat frågorna så är du klar med denna del. I denna del ska vi gå igenom några koller och justeringar på bromssystemet. I del 1 gick vi igenom bromssystemets funktion. Vi talade bland annat om tvåkretssystem med varningsventil, om skivbromsar, om bromsventiler och bromsservo. Ja, alltså sådant som bidrar till att göra bromssystemet säkert. Men hur säkert det än görs från fabriken så fordrar det regelbundet underhåll för att fungera perfekt. Ja, och på tal om regelbundet underhåll. Var tusende mil bör bromssystemet gås igenom. Och vi kan ju börja med att se vilka kontroll- och underhållspunkter som ingår i Volvos 1000-mils service. Denna service görs ju i förebyggande syfte. Efter servicen ska bilen, ja och då naturligtvis också bromssystemet, med stor sannolikhet fungera tillfredsställande ytterligare 1000 mil. Det är viktigt att utföra varje kontroll med största omsorg. Vi ska som sagt gå igenom de kontroll- och underhållspunkter som ingår i 1000-milservicen och som berör bromsarna. Bland annat ska servocylindern kontrolleras. Servoverkan åstadkoms, som du säkert minns, med undertryck från motorns insugningsrör. Servocylindens funktion kontrollerar du så här. 1. Börja med att ta bort det undertryck som finns i cylindern. Trampa ner pedalen några gånger så utjämnas undertrycket. 2. Tryck på bromspedalen. 3. Starta motorn. 4. Om nu servocylindern fungerar ska pedalen sjunka. Läckage i systemet kan du upptäcka så här. Tryck först ned bromspedalen med lågt pedaltryck. Håll pedalen nedtryckt i 20 sekunder.
med konstant tryck. Tryck sedan på pedalen med högt tryck under 5 sekunder. I inget av fallen ska pedalen sjunka. Sjunker den är det tecken på läckage. Parkeringsbromsen ska ge full bromsverkan vid tredje eller fjärde hacket. Behöver du justera parkeringsbromsen så ska det först göras vid hjulet. Därefter, om det behövs, justeras vajern. Och så ska du göra en inspektion av bromsledningarna. Titta efter läckage eller andra skador. Se till att de ligger fria från skarpa kanter. Kontrollera också att vajern till parkeringsbromsen inte är fastrostad eller skadad. En kontroll av hjulbromsarna fram och bak hör också till 1000-milservicen. Bromsklotsarnas tjocklek kan du kontrollera med hjälp av spegel och ett 3 mm trådmått. Du ser på bilden vilket mått det rör sig om. Om bromsklotsarna är nedslitna så att mindre än 3 mm återstår, går måttet ej in. Klotsarna betraktas då som utslitna. På äldre vagnar med hydrauliska frumbromsar fram eller bak ska du kontrollera backar och belägg. Du ska också kontrollera täthet i hjulcylindrar och borsta rent. Naturligtvis hör också en kontroll av bromsvätskenivån till en sån här genomgång av bromssystemet. Fyll upp till maxvärdet. Vid påfyllning av bromsvätska, liksom vid alla ingrepp i bromssystemet, måste du iaktta största renlighet för att förhindra att smuts kommer in i systemet. Den bromsvätska som du ska använda måste uppfylla vissa kvalitetskrav. Bromsvätska med beteckningen SAE-70R3 kommer att ersättas med SAE-J1703. Tusenmilservicen avslutas med en provkörning, då bland annat bromssystemet kontrolleras. Kontrollera då att bromsservon fungerar. Ge akt på om bilen sneddrar vid kraftig inbromsning. Känn på eventuell pedalrörelse om trummor eller skivor är ovala eller skeva. Kontrollera om luft finns i systemet. Du kan märka det till exempel genom att pedalen känns fjädrande. Kontrollera om parkeringsbromsen fungerar tillfredsställande. Ja, vi har gått igenom de moment som hör till regelbundna underhållet av bromsmet. Hur du ska åtgärda eventuella fel har vi inte nämnt så mycket om, men vi tar upp några sådana punkter också. Vi kommer ibland att hänvisa till verkstadshandboken om bromsar, där det finns detaljerade redogörelser för alla arbeten som kan förekomma på bromssystemet. För den skull bör du ha en verkstadshandbok till hands nu. Den här bilden kommer du nog ihåg från del 1. Det är alltså varningsventilen i varningsläge. Det har uppstått en tryckskillnad mellan de bägge kretsarna och tryckstången har trycks ned. Men när felet är avhjälpt och samma tryck finns i bägge kretsarna återställs inte varningsventilen till normalläge automatiskt.
För att återställa varningsventilen till normalläge ska du skruva ut kontakten helt. Det är viktigt att du skruvar ut den helt för att inte riskera att skada stiftet. Av samma orsak ska du skruva ut kontakten innan du luftar bromssystemet. Ja, just det, luftning, ja. Vi ska tala lite mer om det. Att luft finns i systemet ger sig till känna genom att bromspedalen kan trampas ned utan nämnvärt motstånd eller att den känns fjädrande. Vi ska inte här gå igenom alla momenten i luftningsförfarandet utan bara påpeka vikten av att luftningen sker i den här ordningsföljden. Börja med sekundärkretsen. Där tar du först vänster bakhjul, sedan vänster framhjul och till sist höger framhjul. Fortsätt sedan med primärkretsen. 4 höger bakhjul, 5 höger framhjul yttre, 6 höger framhjul nedre, 7 vänster framhjul yttre, 8 vänster framhjul nedre. Denna ordningsföljden gäller vänsterstyrda vagnar. För högerstyrda gäller att du ska börja med primärkretsen. Hur luftningen i detalj går till hittar du i verkstadshandboken på sidorna 31, 32 och 33. Stanna bandspelaren och projektorn ett slag och gå igenom luftningsförfarandet. Det var alltså sidorna 31, 32 och 33. Den bromsvätska som du luftat ur systemet får du inte fylla tillbaka i behållaren. Vid kraftig upphettning samt snabb avkylning bildas kondens som absorberas av bromsvätskan. Som en följd av detta sänks med tiden kokpunkten för bromsvätskan. Bromsvätskan i hela systemet ska därför bytas vart tredje år eller efter 8000 mil. Vid kontinuerlig hård körning, liksom vid körning i extremt fuktigt klimat, rekommenderas byte en gång om året. Ja, nu ska vi tala lite om justering av bromspedalens läge. Pedalen ska ha ett visst slag, A på bilden. Och i bottenläge ska pedalen ha ett visst avstånd till golvet, B på bilden. Men vad är det nu som bestämmer måtten A och B? Detta är huvudcylindern. Bägge kolvarna är i sina bottenlägen. Det finns alltså inget tryck i någon krets. Det är endast vid luftning av bägge kretsarna samtidigt som detta kan inträffa. Pedalen får inte ha gått i botten innan detta läge på kolvarna uppstått. Det måste fortfarande finnas ett litet spel kvar. Slaget A ska vara cirka 140 mm. Det är alltså slaget mellan pedalens viloläge och det läge då kolvarna i huvudcylindern nått bottenläge. I detta bottenläge ska det fortfarande finnas ett litet avstånd, B, cirka 10 mm, mellan pedal och golv. På sidan 29 i verkstadshandboken talas om renovering av bromsventiler.
Bromsventiler på bilar från och med 1973 års modeller kan du inte ta isär eller renovera, utan endast byta dem vid felaktigheter. Kontroll av bromsventilernas funktion finns beskrivet i verkstadshandboken, sidan 6, punkterna 9 och 10. Slå upp den sidan, alltså sidan 6, och gå igenom hur den här kontrollen ska göras. Stäng av bandspelare och projektor. När du är klar så fortsätter vi här. Den här bilden känner du nog igen. Den visar justering av parkeringsbromsen. Justera först vid hjulet och sedan, om det behövs, justera vajern. Varför är det nu så viktigt att först justera vid hjulet? Om du justerar parkeringsbromsen vid vajern kommer detta att medföra att hävarmen får ett läge som visas till vänster på bilden när inte bromsen är ansatt. Vid ytterligare slitage finns kanske inte tillräckligt spel kvar i hävarmen för att bromsen ska kunna ansättas. Vi har nämnt tidigare att verkstadshandboken har utförlig beskrivning av allt som rör bromssystemet. Vi har också talat om att det är mycket viktigt att alla arbeten på bromssystemet utförs på ett korrekt sätt. Bilens trafiksäkerhet beror till stor del på bromsarnas skick. Använd verkstadshandboken och naturligtvis aktuella verkstadsmeddelanden när du är osäker på hur något jobb ska utföras. Ja, så tackar vi för denna gång.